tänkte att det var en jättebra idé att föra lite testskida idag, övningsskida, men det är lite väl bra fäste idag. Helt enkelt skidan är lite sådär snöig. Orsaken till det här så det ligger här bakom. Nu har ni ett vatten på isen som jag tycker att ni begriper varför. Trögt i det här i alla fall. Bra träning.